börjar med Guds välsignade namn och vi önskar frid till alla som tar del av denna inspelning. Jag heter William och jämte mig är min kära fru Ann, eller Amira. Och tillsammans så vill vi framföra en öppen talan till er i den nya socialnämnden i Varbergs kommun. Sven, Erik, Katarina, Johan, Yvette, Stig, Ninja, Lena, Karl-Evert, Ingmarie, Helen, Lina, Ingemar, Ann-Sofie, Monica, Eva, Malin och Andreas. Vi hoppas att vi har fått era namn rätt och att vi inte har missat någon. Och vi talar till er som en man och en kvinna och som mor och far till våra kära söner Jibril, Jamil och Imran Ingvar och vår kära dotter Isra. Och vår talan är huvudsakligen en offentlig delgivning till er där vi klargör att våra söner och vår dotter hålls olovligen ifrån oss och att vi utkräver att de lämnas tillbaka. Jag heter Jibril och jag är 7 år. Jag heter Imatan. Hej, jag heter Imatan och jag är 4 år. Jag heter Jamil och jag är 6 år. Den offentliga makten ska luta över mig. Spel alla människor ska luta över det. Och den enskilde. Hej, mitt namn är Susanne Thorsson och jag är alltså mamma till William Thorsson. Och vi kommer tala så respektfullt vi kan och stödja det som vi framför med en god grund. Och med en god grund så är det sedan lätt att skilja mellan rätt och fel, vilket är viktigt i vårt ärende som har en helt felaktig och falsk grund. Och innan vi framför detaljer om våra krav och hur ärendet kan redas ut respektfullt och ärligt så vill vi påminna om ett par viktiga saker. Så att det är klart och tydligt för alla inblandade och för alla som bevittnar vår talan. Och vi vill börja med att påminna om att över alla titlar och befattningar så är vi människor. Ni är människor och vi är människor. Män och kvinnor. Och en gemensam grundregel för alla människor som i Bibeln kallas för den gyllene regeln. Det är att behandla andra så som man själv önskar bli behandlad. Och en grundregel enligt de mänskliga rättigheterna, det är att handla gentemot varandra i en anda av gemenskap. Och som våra medmänniskor så har ni inte träffat varken mig eller min fru och inte heller våra barn eller någon annan i vår familj. Och i er roll som tjänstemän så känner ni oss enbart i pappersform, vilket har sin grund i 2 handläggares egengjorda utredning om oss som de gjort utan vår medverkan och utan vårt samtycke. Så ni känner inte oss och vi känner inte heller er. Och då ni har ett ansvar över våra kära söner och vår dotter utan vår tillåtelse så är det viktigt att ni får en rättvis bild om vårt ärende och om vår familj. Så att ni sedan kan ta ställning till hur ni önskar fortsätta med ert ansvar. Och för att lära känna en människa så behöver man börja från en god grund med en saklig och opartisk inställning. Vilket är en grundsten i mänskligt förnuft och samvete och en skyldighet för alla som följer offentliga förvaltningsuppgifter. Så som ni i socialnämnden.
Och vår utgångspunkt är att respektera er som våra medmänniskor och som tjänstemän i samhället. Och vi hoppas att vår talan kan hjälpa oss att reda ut vårt ärende så att Jibril, Jamil, Imran Ingvar och Isra får komma hem till sin familj och till alla de som saknar dem och längtar efter dem. Ja, jag står här med min kära familj. Min far och min bror, min fru, min mor, min syster och min systers barn. Och ja, det är de närmsta familjemedlemmarna till våra kära barn. Och vi vill uppmärksamma att vi i samband med denna talan har framfört en öppen talan till regeringen, statsministern och allmänheten där vi klargör viktiga saker i vårt ärende. Och vi vill påminna om att all den offentliga makten i Sverige utgår från folket. Och att alla tjänstemän inom den offentliga makten är folkets företrädare. Med statsministern som den främsta av dessa företrädare. Och under all tid i tjänst så är dessa tjänstemän underordnade folket. Med en uppgift och skyldighet att företräda med respekt för alla människors lika värde och för den enskilda människans frihet och värdighet. Och det finns ingen laglig grund för någon tjänsteman eller för någon annan att tvinga andra människor. Och skulle någon föreskrift eller någon människa påstå något annat så är det en okunnig människa och en falsk föreskrift som inte får tillämpas. Detta sagt så vill vi klargöra att vi respekterar myndigheter och tjänstemän så länge de följer lag och rätt och sin uppgift att företräda. Men vi respekterar inte tjänstemän som missbrukar den offentliga makten och som ger intrång på människors friheter och rättigheter. Och vårt ärende det berör 4 barn och vi vill påminna om vad som är ett barns grundläggande rättigheter och vi klipper in en del från vår talan till regeringen där vi berättar om detta. Och den klara grunden för ett barn det är att det tillhör sin mamma och sin pappa, kroppsligt och själsligt. Det är en grundsanning som består för evigt. Och tillsammans så bildar mamma, pappa och barn den mest grundläggande enheten i livet och i samhället, vilket är familjen. Och ett barn det börjar sin resa som ett litet frö, som en sädescell inom sin pappas kropp. Och efter ett arbete som mamman och pappan har gjort gemensamt så fortsätter det att utvecklas inom sin mamma i olika stadium under 9 månader. Och det föds sedan fram i smärta och glädje för att direkt och naturligt söka sig efter sin mammas hjärta och bröst. Där det fortsätter att utvecklas i kärlek och trygghet. Och den största kärleken som finns bland människor det är kärleken mellan en mamma och sitt barn. Kärleken mellan en mamma och sitt barn. Och med en sådan grundförståelse så är det tydligt att ett barns allra högsta rättighet i livet är rätten till sin mamma. Och därefter rätten till sin pappa, sin familj, sin släkt. Och rätten till god mat och dryck. Ju hälsosammare ju bättre. Och bygger man vidare från denna grund så har ett barn under sin uppväxt rätt att tillgå goda förutsättningar för hälsa, utbildning och undervisning. I ljuset av föräldrarnas förutsättningar och deras tro och övertygelse, vilket varierar från familj till familj. Och detta är enligt vår förståelse sammantaget ett barns grundläggande rättigheter. Och skulle vi ha missat något så är vi glada om ni som lyssnar tillför detta. Och då ett barn utvecklas inom sin mamma som en naturlig del av sin mamma, biologiskt, genetiskt och själsligt, så är det en klar grundsanning som består för evigt att ett barn är sin mammas allra mest dyrbara egendom i livet. Och att den högsta rätten för ett barn det är rätten till sin mamma.
Och det är en viktig fakta för alla människor att känna till. Och ingen människa har rätt att stjäla. Och att stjäla en mammas mest dyrbara egendom och ett barns allra mest högsta rättigheter ifrån dem, det är en allvarlig orätt. Och de som begår och stödjer en sådan orätt, de är verkligen inte människans och livets vänner. Det är en sak som är säker. Och en vilseledande information som sprids i vår tid, det är att ett barns rättigheter skulle vara en individuell rätt. Och vi vill därför tydligt klargöra att grunden för ett barns rättigheter, de är naturligt belagda inom ramen för mamman och pappans rätt att fatta grundläggande beslut för sitt barn som en familj. Vilket bör ske i en anda av gemenskap mellan föräldrar och barn med en ökad hänsyn till barnets egen vilja ju äldre barnet blir och fram till mogen eller vuxen ålder. Och vi vill också belysa två saker som inte tillhör ett barns rättigheter men som behandlas i vår tid som om det vore ett barns högsta rätt. Och det första exemplet är dagis som inte på något vis är ett barns rättighet. Dagis är en tjänst som kan erbjudas föräldrar som behöver hjälp med sina barn. Det är vad dagis är. Och det andra exemplet är skola. Som inte heller är ett barns rättighet. Det som tillhör ett barns rättigheter det är utbildning och undervisning. Medan skola inte är mer än en byggnad eller ett institut där utbildning och undervisning kan bedrivas. Och barns rättigheter är väldigt viktiga och de ska behandlas med en god och ärlig grund. Och inte som en måltavla för politiska ändamål. Och det är likt med mamman och pappans rättigheter som också är väldigt viktiga. Och vi vill vidare påminna om att en tjänstemans ord inte på något vis är mer värt än någons annans ord. På ett privat plan så är vi människor lika mycket värda. Och vi är lika inför lagen och livet. Men på ett offentligt plan så är det rätta förhållandet att folket är en grad och en klass högre än tjänstemän. Och det är klart och tydligt men behöver ändå påminnas i vår tid där det finns många som inte är införstådda med detta. Och när det gäller vårt ärende och vår familj så är det i första hand våra ord och vår frihet och värdighet som ni i socialnämnden har en uppgift och skyldighet att respektera. Och så länge en handläggare eller annan tjänsteman inte styrker sina ord med fakta och bevis så har de ingen som helst rätt att beläggas över våra ord. Och detta är viktigt att klargöra i vårt ärende då den före detta ordföranden i socialnämnden Erland Linnér behandlade sina underordnade tjänstemäns obekräftade ord som en sanning för att sedan offentligt uttala att han litar på sina handläggare. När hans plikt är att vara saklig och opartisk. Och denna okunnighet har lett många människor och vår familj att utsättas för en obeskrivlig orättvisa. Och då det beklagligt nog syns vara fullt möjligt för tjänstemän att missbruka den offentliga makten så vill vi påminna och klargöra ett par viktiga saker om förhållandet människor emellan. Som står över alla titlar och befattningar. Och oavsett vilken tro vi har eller vad vi arbetar med så finns det inte någon laglig rätt för någon människa att begå brottsliga handlingar. Eller att skada och kränka andra människor. Den gemensamma grunden är att vi alla är födda fria och att vi är precis lika inför lagen och inför livet. Och de starkaste lagarna i livet, vilka alla människor har en medfödd och naturlig förståelse för, det är att ingen människa har rätt att stjäla, att ingen människa har rätt att döda, att ingen människa har rätt att förtala och att ingen människa har rätt att göra intrång på andra människors egendom.
Och när det gäller egendom som är viktigt för vårt ärende så är betydelsen av begreppet egendom något som tillhör en eller ett par människor exklusivt och skilt från alla andra. Något som han eller hon har en ensamrätt över. Och det inkluderar materiella saker såväl som icke-materiella saker och ting. Och en människas mest dyrbara egendom, det är hennes frihet, hennes söner och döttrar och hennes rättigheter och integritet. Vilket är en sanning som består för evigt. Och ser man till materiell egendom, så som pengar, en båt eller en bil, så kan dessa aldrig ställas i en rättvis jämförelse med värdet på en människas liv, en människas frihet eller en människas söner och döttrar. Åtminstone inte för människor med förnuft och samvete. Och ser man sedan till lag så är det ett påtagligt brott att stjäla någons pengar eller någons bil eller båt. Eller att bryta sig in på någons privata egendom. Vilket ger en bildlig beskrivning och uppfattning om hur allvarligt det är att stjäla någons frihet eller någons söner och döttrar. Och även om en människa inte är ansvarig för utförandet av en stöld, men ändå senare tar på sig att förfoga eller att bestämma över det som har stulits, så är han eller hon på likt vis skyldig. Och detta är viktigt att belysa för er som nu har ansvar i vårt ärende, då det mest dyrbara i vårt liv har stulits ifrån oss och nu är under olovligt innehavande. Och sannolikt så är det flera av er i nämnden som inte är fullt införstådda med detta. Men vi klargör här med detta offentligt och ni kan också enkelt bekräfta detta, för vi har inte gjort någonting olagligt. Och vi har inte någon gång gett er eller någon annan vårt samtycke att förfoga eller bestämma över våra söner och vår dotter och inte heller över vår frihet och våra rättigheter. För att ge er en bild om oss själva så är jag 40 år och uppvuxen i Varberg. Och vid sidan om att jag numera arbetar full tid för att fria våra söner Jibril, Jamil och Imran Ingvar och vår dotter Isra från den orättvisa som de befinner sig i, så arbetar jag med att försöka utveckla mina kunskaper som skribent och författare. Och under många år så levde jag mitt liv som en professionell pokerspelare. Och bland annat så arbetade jag tillsammans med världens ledande pokerbolag Pokerstars och statliga Svenska Spel som deras ansikte utåt. Och som skribent så arbetade jag tillsammans med Aftonbladet, Expressen och poker.se. Och att leva som en känd pokerspelare, det var väldigt speciellt och det gav mig värdefulla erfarenheter och en möjlighet att lära känna och förstå mig på många olika typer av människor. Och det gav mig en värdefull insyn bakom kulisserna i världen, vilket öppnade mina ögon och mitt hjärta för saker som många människor inte har insyn eller förståelse för. Och under mina resor runt om jorden så kom jag till insikt med att den väg jag vandrade på inte ledde till någonting hoppfullt. Även om jag kunde uppnå materiella rikedomar och kändisskap. Och jag bestämde mig för att ändra färdriktning och att söka efter ett mer hälsosamt och ett ödmjukare liv. Och det ledde mig närmare naturen och viljan att leva mer troende. Vilket är den högsta vinst som jag vunnit. Och på denna väg så träffade jag den fina kvinnan vid min sida som kom att bli min fru och mor till våra kära barn. Och vi möttes där synden inte känner några gränser. I en stad vid namn Las Vegas. Och vi sökte oss sedan långt därifrån till landsbygden och naturen för att söka efter lugn och ro och läkning för vår kropp och själ. Och här har du, Imran Ingvar, ett ordspråk som du vill läsa med om hjärtat. Kommer du ihåg det eller håller du papper? Att ett glatt hjärta är en god läkedom. Att ett gnu
tätt mot sugen ut männen i benen. Ja, jag lämnar till min fru att berätta lite mer. Mitt namn är Anne och jag är 32 år. Jag är uppvuxen i Kanada och som William har berättade så träffade vi i Amerika. Jag har varit gifta i omkring 11 år och jag har bott tillsammans med William och vår familj här i Sverige i omkring 10 år. När vi träffade så sökte vi att leva ett mer hälsosamt liv och förbereda oss för att bli mamma och pappa. Vi bestämde oss för att ge en stor del av oss själva och vår tid till att ta hand om våra barn och ge dem en trygg och säker uppväxt. Jag har sedan tagit hand om alla mina barn dag och natt, hela deras liv. Och jag gav dem allt min kärlek och det bästa mat och dryck vi kunde finna till dem. Och vi har gett dem närhet till varandra och till naturen. Och de har alltid varit friska och glada. Men plötsligt för omkring ett år sedan så blev vi attackerade av två handläggare, Jennifer och Evelina, som utan att de känner oss och utan att de har träffat oss började anklaga oss för flera olika saker, såsom att försumma våra barn. Det fortsatte sedan med dessa lögner att göra allt de kunde för att stjäla våra barn. Vilket de lyckats med. I 9 månader har mina kära barn Jibril, Jamil, Imran, Ingvar och Isra varit helt isolerade från oss alla och även från varandra. Jag vill be er som nu har ansvar att använda ert samvete och rätta till det fel som har skett mot vår familj. Och lämna tillbaka Jibril, Jamil, Imran, Ingvar och Kisra till mig och till alla som älskar dem och saknar dem. Jag vill påminna er, som William gjort tidigare, att behandla andra som ni själv önskar bli behandlade. Tack. Salam alaikum everyone. Salam alaikum. När det gäller grunden i vårt ärende så kontaktades vi under år 2021 av handläggarna Jennifer och Evelina gällande en fråga om skolgång för våra söner Jibril och Jamil. Och vi svarade dem att vi var villiga att mötas och att vi hade goda svar på deras frågor. Men att vi först önskade bli informerade om vilken förståelse de hade för människors grundläggande rättigheter och vilka lagar de arbetade utefter. Och när de förklarade att de hade begränsad förståelse för grunden i vårt samhälle och att de enbart, eller i stort sett enbart, arbetade utifrån socialtjänstlagen som inte är en grundlag. Och dessutom med barnets rättigheter i en i stort sett isolerad kontext utan förståelse för föräldrars och familjens rättigheter, så bad vi att utkräva ett mer kunnigt handläggande. Detta ledde dem att bli personliga mot oss och istället för att intyga oss ett mer kunnigt handläggande så fortsatte de själva och gick vidare i ärendet utan vår medverkan och utan vårt samtycke. Och de gjorde omgående intrång i alla våra journaler, så som våra sjukjournaler som ska ha den högsta sekretessen i samhället. Och det är ett intrång på vår egendom såväl som ett brott mot Sveriges grundlagar och mänskliga rättigheter.
Och när de inte kunde hitta något felaktigt i våra journaler så anklagade de bara oss för att försumma våra barns hälsa och utbildning. Och för att vi skulle ha en radikal tro och för flera andra saker. Utan att någon gång framföra ett enda bevis vid någon anklagelse, vilket är väldigt allvarligt. Och med ett medvetet uppsåt att framställa oss som dåliga människor så målade de upp en förskräcklig bild om oss i socialtjänstens journaler. Vilket har skadat vårt familjeliv och vår heder och vårt anseende och lett Jibril, Jamil, Imran Ingvar och Isra att bokstavligen stjälas ifrån oss med våld och tvång. För att sedan hållas ifrån oss i över 9 månader, vilket fortsatt pågår. Och sanningen är att vi med Guds vänlighet har välsignats med en väldigt fin familj. Och våra barn har alltid varit hälsosamma, snälla och duktiga. Och sanningen är att vi har en kärleksfull syn på tro, vilket vi talar öppet och offentligt om. Och de som har en radikal tro, det är de själva. Som tycks tro att det är tillåtet att förtala människor och att stjäla människors barn. Det är en radikal tro. Okay, it says, Heavenly Father, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as in the heavens. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses. As we forgive those who trespass against us, and deliver us from evil. For yours is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen. Och dessa handläggare lyckades sedan få deras uppgifter att passera igenom Erland Linnér och den föregående nämnden. Utan att någon i denna nämnd ägnade ens en enda minut åt att besöka eller kontakta vår familj för att bekräfta om handläggarnas uppgifter om oss verkligen stämmer. Deras obekräftade uppgifter. Och att ha ansvar för ett ärende som berör 4 barn och en hel familj och agera så oansvarigt, det är verkligen beklagligt. Och vi hoppas att ni i den nya nämnden inte agerar på ett sådant vis. Och vi dömde sedan i förvaltningsrätten i en akut förhandling av en kvinna vid namn Kristina Heldén som otroligt nog struntade i Sveriges grundlagar, mänskliga rättigheter och Sveriges rikes domarregler som alla förklarar att ingen människa får dömas utan bevis. För att istället likt som Erland Linnér förlita sig blint på Jennifer och Evelinas ord trots att de inte själva ens kom till förhandlingen för att stå för sina ord. Och det är skrämmande att erfara att rättssäkerheten är så låg i Sverige och i ärenden som berör barn och en familj. Och det är något som verkligen behöver belysas i vårt samhälle för alla människor och för kommande generationers trygghet och säkerhet. Och vi vill påminna alla som lyssnar att det är en falsk dom att döma människor utan bevis. Och vi vill klippa in en referens till de starka ord från Sveriges rikes lagbok som förklarar att den som dömer en falsk dom dömer sig själv till en evig fördömelse. Och vi klipper också in en referens till Bibeln som förklarar att den som dömer en oskyldig är en styggelse. Vilket är påminnelse till alla människor med förnuft och samvete.
Vi har inte överklagat denna dom då den är falsk och ogiltig, och vi godkänner inte några förhandlingar som inte är offentliga och rättvisa. Och den som använder sig av denna dom, den tar del i denna falskhet. Och efter domen så spreds handläggarnas uppgifter om oss ut i media och till hundratusentals människor runt om i Sverige. Och på ett rent teaterliknande vis så framställde media oss som en familj som försummar sina barn, instängda på en gård omsluten av taggtråd. Vilket är förtalande uppgifter som har skadat många oskyldiga människor väldigt orättvist. Och när det sedan mer och mer har uppenbarats att dessa uppgifter verkligen inte är sanna, så har samma media blivit väldigt tysta om vårt ärende. Vilket tydligt belyser deras trovärdighet. Och för att presentera några av de människor som har drabbats av denna teater, vilket är våra barns närmaste familjemedlemmar och vänner, så är våra barns farfar, min far Olof, en välkänd man i travets värld som har ett rykte om sig att vara väldigt snäll och ärlig. Och han tillhörde i flera år bland de mest framgångsrika uppfödarna av travhästar i hela landet. Och våra barns farmor, min mamma Susanne, är en väldigt fin och ärlig människa som är omtyckt av alla som känner henne. Och jag vill som deras äldsta son hedra såväl min mor och min far och berömma att min mamma är den ärligaste och finaste människan som jag känner. Och att min far är en väldigt snäll och fin man. Jag sitter här med våra barns farfar och jag vill fråga dig, farfar, om du kan berätta lite om dig själv. Ja, jag bedriver ju en verksamhet här i Varberg där jag tränar travhästar och där vi lever ganska tätt ihop med hela familjen och med alla mina barnbarn och allting, förutom att fyra stycken har av någon outgrundlig anledning tagits ifrån min sons familj, och det är ju väldigt märkligt, måste jag säga, och jag har svårt att förstå vad syftet är med det här egentligen. Jag står här med mina barns farmor. Är det någonting du ville framföra till dem som lyssnar? Jag heter Susanne. Jag är farmor till Jibril, Jamil, Imran, Ingvar och Isra. Mina underbara, kloka, fantastiska barnbarn som har förts bort ifrån oss alla. De hålls isolerade till och med ifrån varandra. Våra barn som vi älskar. Det är dags att ni tar ert ansvar och lämnar tillbaka våra barn. Tack Susanne. Är det någonting annat du ville säga? De har rätt att få komma hem. De har rätt till sin familj. Och mina syskon Hanna och Jens är också snälla och fina människor och likaså deras barn. Och de har också blivit kraftigt angripna av dessa handläggares förtal. Och den mediala teater som pågick i flera månader. Och vi vill berätta om hur dessa handläggare behandlade min syster Hanna och hennes familj. Och Hanna, hon är en väldigt kärleksfull mamma med fyra döttrar, varav den äldsta nu är 19 år. Och jag kan intyga att hon är bland de allra mest hälsosamma människor som vi känner. Jag heter Jens. Och är uppvuxen med min familj i Varberg. Idag så arbetar jag inom anläggning och lever tillsammans med min familj, min fru och mina två barn. Och kan du berätta lite Jens om våra barn? Jibril och Jamil, Imran och Isra. Ja, de är väldigt saknade.
av ja, alla oss som älskar dem väldigt mycket. Och det är inte acceptabelt det som har hänt min bror och Amiras familj här. Det är på tiden att saker och ting ställs till rätta. Och det är att barnen ska komma hem. Jag står här jämte våra barns faster Hanna. Om du vill Hanna kan du gärna berätta lite om vem du är och lite om barnen. Ja, mitt namn är Hanna Thorsson och jag är faster då till barnen. Jibril, Jamil, Imran Ingvar och Isra. De står mig och mina barn väldigt nära och de har vuxit upp i en kärleksfull miljö. Och de är väldigt saknade idag och det är väldigt fel det som har hänt. I rak motsats till sin uppgift och skyldighet att respektera hennes frihet och värdighet och att värna hennes familjeliv så anklagade Jennifer och Evelina henne för att försumma sin 8-åriga dotters hälsa och utbildning och för att hon skulle ha en radikal tro. Och de stämplade hennes ärende som akut, vilket troget beviljades av Erland Linnér. Och bara ett par dagar efter att hon fött sin yngsta dotter så kallades hon akut in till förvaltningsrätten. Och hon gavs 5 dagar att förbereda sitt försvar i ett så viktigt ärende. Och med sitt spädbarn i armarna så förde hon sin egen talan, vilket rörde vissa av de som var närvarade till tårar. Och en nämndeman att slå näven i bordet när han hörde socialtjänstens representant tala. Men trots detta och trots att det inte fanns några bevis så dömdes hon likt som oss att frånta sin 8-åriga dotter. Och anklagade av dessa handläggare för att vara en sekt som försummar sina barn så omringades våra föräldrars gård av 7-8 polisbilar och 10-tal poliser inför ögonen på alla våra grannar dagen före julafton. Och hennes dotter leddes sedan iväg likt som en brottsling och kördes 15 mil till Helsingborg där hon hölls isolerad i 3 månader innan hon lämnades tillbaka. Och de människor som är ansvariga för denna orätt och de människor som stödjer denna orätt, de har en tung börda på sitt samvete. Det är en sak som är säker. Och i vårt ärende så slets vår dotter Isra, 2 år gammal, ur armarna på sin mamma. Av en kvinna vid namn Leslie med hjälp av 2 vuxna män. Under tiden som hon fortfarande ammade. Och våra söner Jibril, Jamil och Imran Ingvar, de bars iväg gråtande efter att de jagats runt av vuxna män. Och de tvingades sedan in i en skåpbil där de kördes 6 timmar iväg från oss för att sedan splittras upp ifrån varandra efter att ha levt ett helt liv tillsammans som en kärleksfull familj. Och de får inte träffa sin mamma, sin pappa eller någon annan i sin släkt eller någon som de känner. Om inte vi samtycker till en typ av omänsklig umgängesplanering. Där de som har stulit våra barn ifrån oss nu ska kartlägga och övervaka hur vi möter dem. Vilket inte är acceptabelt. Erland Linnér har nu pensionerat sig och lämnat över ärendet och denna orätt till er i den nya nämnden. Och vi vill med högsta domaren och med allmänheten som våra vittnen framföra er i nämnden våra krav och vårt förslag till hur vi kan reda ut denna orättvisa på ett mänskligt sätt och i enlighet med frihet, värdighet och respekt. Och om vi börjar från grunden så är sanningen att våra söner Jibril, Jamil och Imran Ingvar och vår dotter Isra tillhör oss exklusivt och skilt från alla andra. De är våra barn och de har vuxit inom sin mamma i 9 månader och det finns ingen rätt för någon att stjäla dem ifrån oss.
Vi har inte gjort något olagligt och vi har inte någon gång gett någon tillåtelse till er eller till någon annan att fatta beslut eller att bestämma över dem. Och vi har inte heller givit vår tillåtelse eller vårt samtycke för några former av kartläggning eller övervakning av våra barn eller vår familj. Och vi klargör nu offentligt i denna talan att vi fortsatt inte ger er eller någon annan detta ansvar eller denna rätt. Och att vi ser allvarligt på alla överträdelser och alla intrång som härmed sker. Och sanningen är att det inte finns någon rätt för er att bestämma över våra liv eller våra barn. På likt vis som att vi inte har någon rätt att bestämma över era liv eller era barn. Och det krävs bara lite mänskligt förnuft och samvete att förstå. Och när vi nu har tydligt klargjort och förklarat detta så anser vi att ni är fullt ansvariga som människor. Och att ni har ansvar för alla beslut som ni härmed väljer att göra mot vår vilja och mot vår tillåtelse. Och vår vilja är inte att strida mot någon av er, men om ni ändå trots våra påminnelser fortsätter att göra intrång på det som tillhör oss, så är vi beredda att så gott vi kan försvara oss mot en sådan orätt. Och vårt bästa försvar, det är att be Gud att välsigna dem som gör rätt och som är ärliga. Och att beskydda vår familj mot människor som försöker begå orätt emot oss. Och att se till att de får äta upp sin egen falskhet. Och vi hoppas att ni är ärliga människor. Sven, Erik, Katarina, Johan, Yvette, Stig, Ninja, Lena, Karl-Evert, Ingmarie, Helen, Lina, Ingemar, Ann-Sofie, Monica, Eva, Malin och Andreas. Och det som vi utkräver av er i denna talan som tjänstemän och som människor, det är att ni lämnar tillbaka våra söner Jibril, Jamil, Imran, Ingvar och vår dotter Isra. Och att ni behandlar oss som ni själva hade önskat bli behandlade. Och är det någon av er som anser att ni inte har ansvar eller som önskar bekräfta för oss att ni vill frias från ansvar, så ber vi er att framföra oss detta. Och det som vi önskar erbjuda er i denna offentliga delgivning, det är möjligheten att lämna tillbaka våra söner och vår dotter på en fredlig och hederlig väg utan att vi håller er ansvariga för någonting och utan att vi kräver någon ersättning av något slag. Så tillvida att ni ser till att detta genomförs inom 14 dagar i enlighet med den tidpunkt som vi framför er i skrift. Och vi anser att vi nu har framfört och delgivit er detta med allmänheten som våra vittnen i mars månad år 2023. Och vad ni väljer att göra med ditt ansvar, det är nu i er hand. Men vi utkräver i vart fall offentligt att ni ger oss ett sakligt och respektfullt svar på vår talan och våra krav. Och för att sammanfatta vår talan så har vi belyst att över alla titlar och befattningar så är vi människor med ett mänskligt ansvar inför varandra och inför lagen. Och vi har klargjort att ni inte känner oss och att vi inte känner er. Och att vårt ärende har en helt felaktig och falsk grund. Och vi har belyst att det rätta förhållandet i samhället är att tjänstemännen, alla tjänstemän i den offentliga makten är folkets företrädare. Och vi har belyst att det inte finns någon laglig grund för någon att tvinga en annan människa. Och vi har uppmärksammat att vi har framfört en talan till regeringen som berör vårt ärende. Och vi har berättat lite om oss själva och våra barns närmaste familjemedlemmar. Och vi har berättat om hur Jennifer, Evelina och Erland har behandlat, hur de har behandlat vår familj och min syster Hannas familj. Och hur de medvetet har arbetat för att stjäla våra barn ifrån oss. Och vi har utkrävt att ni som nu har ansvar i ärendet ser till att Jibril, Jamil, Imran, Ingvar och Isra lämnas tillbaka till oss. Och vi har erbjudit er möjlighet att göra detta utan att vi håller er ansvariga för någonting och utan att vi kräver någon ersättning. Så tillvida att detta sker inom 14 dagar.
Och vi har förklarat att vi härmed håller er fullt ansvariga som människor och att vi ser allvarligt på alla överträdelser som härmed sker efter detta klargörande. Innan vi avslutar så vill vi påminna oss själva och alla som lyssnar att om vi vill bidra till en bättre värld och en hoppfullare framtid så behöver vi se oss själva i spegeln och ge vår spegelbild ett löfte om att vara ärliga och hederliga människor. Och att stå för sanning och rättvisa även när det är svårt. Och med hopp om gott för alla inblandade och alla människor så vill vi avsluta vår talan på likt vis som vi avslutade vår talan till regeringen. Genom att be för välsignelse för alla människor som står för sanning och rättvisa i vårt ärende och i samhället. Och att be för att alla som har gjort fel och ångrar sig blir förlåtna. Och för att de som härmed medvetet fortsätter att begå falskhet mot oss eller mot andra oskyldiga människor får äta den fulla frukten av sin egna falskhet. Och vi vill tacka er som lyssnar för att ni tagit del av vår talan och vi önskar er fortsatt framgång på er resa längs livets bro. Jag vill sjunga en fin sång. You like to sing there to be there, Nina? Don't do your thing.